kan väl fråga här hur man fixar en kanot. Mm. Vi skulle vilja hyra en kanot. Var kommer det någonstans? Vid kanotcentralen här vid bastukiosken. Mm, okej, då går vi dit. I Gysinge. Vadå Gysinge? Ja, i Gysinge bruk. Och vad kan man göra här då? Ja, man kan ju till exempel fiska. Uff, tycker inte om fisk. Finns inget annat man kan göra här? Flottningsmuseet är ju alltid intressant. Jaha, då går jag väl dit då. Ställe. Det här är Gysinge flottningsmuseum. Jaha, Gysinge, var ligger det någonstans? Ja, kom ska jag visa. Nu befinner vi oss här. Jaha, men var ligger hög på någonstans då? Här ligger du. Ja, men där var ju jag alldeles nyss. Det var så här förstår du, att jag skulle åka upp till Högbobruk och gå där och titta för det är så fint där uppe. Och så åkte jag häst och vagn och så klev jag av vid smedjan och så ska jag gå på museet där. Och där inne träffade jag en kanonsnygg kille. Och så kom han fram och så började han och snacka lite med mig. Och så skulle vi åka ut och paddla kanot. Och så gick vi ner dit där kanoterna ligger. Och så paddlade han iväg. Och då tappade jag greppet och så ramlade jag i vattnet. Och sen var jag här i Gysinge. Och jag fattar ingenting jag. Så nu måste jag ta mig tillbaka till Högbo på något vis. Då åker du väg 272 förbi Årsunda till Sandvik. Årsunda? Inte riktigt ända fram, men du kan fortsätta med till Sandviken så är det en god bit på väg. Jaha, ja, då får jag med dit. Ja. Välkommen ombord. Tack. Fick jobb här för det första, det är positivt. Kom till en bra arbetsplats med engagerade snubbar. Man fick vara med om att bygga upp och utveckla ett sätt att undervisa och se på musik och vad som är viktigt där kring. Sen blev det bra för ungarna här tycker jag. Bra med cykelvägar och nära till allting där vi bor. Sandviken Big Band Bang, eller Bangen som vi säger internt. Där kan man få höra mycket god musik och högsta internationella klass. Och det kan man få göra samtidigt som man provar att smaka på något nytt festligt käk. Mexikanskt eller ta en strömmingsmacka. Denna sjösärdeles trevliga festival håller på från fredag eftermiddag till söndag kväll. Kändisar vimlar av. Kan skaka hand med Tommy Körberg eller Tord Stilemans eller Monica Zetterlund. Och sen finns det ju en fantastisk madam som heter Deborah Brown som vi har haft nöjen att samarbeta nu med sen 88 träffar vi henne.
Kärleken är fortfarande ömsesidig och utvecklas ständigt. Sandviken är en mysig liten stad. Det är trevligt att gå i affärer och träffa folk, och de anordnar stora träffen då. Det kommer ut mycket folk på staden. I Sandviken är det väldigt nära till naturen. Man kan åka till Huggbo. Där finns det möjlighet att springa, åka skidor och bada. Och det finns allt, om man säger. Och det är väldigt trevligt. Paddla kanot, man kan göra det mesta, om man säger. Sandviken är en bra stad. Först då är skolan på Bessemer, teknisk linje, treårig. Sen efter skolan då hem. Sen åker man ner på Järnvallen på nybyggda stället där och tränar lite, skjuter lite grann. Sen åker jag på parkbadet, tränar lite där. På gymmet då, mestadels. Sen kan jag andra dagar då simma, eller så kan man gå och skoja på parkbadet. Äventyrsdel då, men det är väl inte så ofta, om man säger. Sen brukar jag sticka ut och springa, sticka ut i skogen då. Men oftast har jag pappa eller min bror med mig, har lite sällskap. Skulle man verkligen få ta det lugnt, då skulle man gå ut och gå. Och det är bara mysigt liksom. Gärna ute och Huggbo tycker jag är trevligt. Gå kring sjön där och jag tycker Huggbo är bra. Vad jag ser som bra med Sandviken, det är det här att det finns ett utbud för många. Jag uppskattar att komma ut till naturen, grönområden, och det kan jag göra då snabbt. 10 minuters cykeltur så är jag ute i Högbo bruk till exempel. Det gamla bruket som är ett stort friluftsområde idag. Min vardag då, den börjar med en tidig resa till jobbet. När jag åker genom hela Sandvikens kommun kan man säga, ner till Gysinge bruk, 4,5 mil. Söder om staden Sandviken. Jag har förmånen att ha en av Sveriges vackraste arbetsplatser. Jag jobbar där med information, marknadsföring och turismen i Sandvikens kommun och främst då Gysinge bruk. Alla har nog sina egna smultronställen och man upplever smultronställen på olika sätt. För mig är det inte bara den där platsen utan ofta vad man känner när man väl är där. Smultronställen i Sandviken för mig, där en höstdag när det prasslar i löven, när man promenerar genom gamla bruket där alla höstfärger finns. Ett annat smultronställe är... Sandviken ligger i Gästrikland, strax norr om Dalälven på gränsen mellan norra och södra Sverige. Vi tillhör Norrland geografiskt, men inte mer än att vi oftast har två ordentliga årstider, sommar och vinter. Naturen har vi in på knutarna, så nära att det ofta räcker med en cykeltur eller en promenad för att uppleva den. Sandvikens läge och den omväxlande naturen ger friluftslivet goda förutsättningar. Våra sjöar med Storsjön som är den största är sommarens speciella smycken. Men också golfbanan med 27 hål i Högbo. Gysinges spännande fiskevatten. Gästrikeledens nära 30 mil långa vandringsled genom varierande terräng. Och flera fina kanotleder. Vintertid har vi Kungsbergets alpina anläggning.
Där finns idag 9 nedfarter med 7 liftar. Vårt badhus, Parkbadet med äventyrsbad, kallas inte utan anledning Gästriklands bad Eldorado. Samhället Sandviken började byggas år 1862. Då uppfördes järnverket på Storsjöns norra strand. Grundaren, konsul Göran Fredrik Göransson, var först i världen att framställa stål enligt Bessemer-metoden. Den 25 juli 1858 utsmiddes stålet vid Högbo Nedre Hammare. År 1862 bildades Högbo Stål- och Järnverksaktiebolag, där Göransson fungerade som disponent. För en fortsatt stordrift erfordrades de andra byggnader än det som fanns vid Högbo. Närhet till vatten och framförallt järnväg var också nödvändigt. På så vis uppstod det nuvarande Sandviken. I Sandviken Månnejd finns det många fina smultronställen. Platser man gärna återkommer till gång på gång. Platser man stolt visar gäster och besökare. Platser så nära att det räcker med en cykeltur eller en promenad för att nå dit. I Sandviken är det nära till allt. Thank you.